för det är bara vi svenskar som har en naturlig och hävdvunnen rätt till vårt land. Vi är värdfolket, vi är ursprungsfolket och de är gäster. Och när Alternativ för Sverige får inflytande och makt så kommer också de att skickas hem i mängder och effektivt. Det enda icke-globalistiska partiet i Sveriges riksdag för närvarande är Sverigedemokraterna. Men det partiet styrs idag av en liten karriärstörstande liberal klick som tog över rodret när Jimmie Åkesson sjukskrev sig. Sverigedemokraterna är, som det ser ut idag, tyvärr för ett invandringsnetto. De ville långt innan regeringen till exempel dubbla kvotinvandringen. Återvandring vill de ska vara av frivillig karaktär, alltså likt regeringen. Jag hoppas att nationalisterna i partiet lyckas att ta över rodret igen, och jag tror att det krävs att Alternativ för Sverige kommer in i riksdagen för att kunna agera blåslampa för att detta ska bli verklighet. Och det finns idag, fru talman, bara ett enda parti som har politik för att avveckla det mångkulturella destruktiva samhället och bedriva en storskalig och effektiv återvandring. Och det är Alternativ för Sverige. Tack för ordet.